Halva säsongen är spelad och idag är det julafton. Mattias Ek har delat ut julklappar som ni kan läsa på sajten. Eken, säsongens överraskning. Säsongens överraskning är för mig Axel Sandin Pelika, Skellefteåbacken. Det ska bli otroligt roligt att se honom i JVM. Han har varit enormt bra i Skellefteå, smält in 9 mål. Bäst av alla backar, 18 bast. Detroit har ju naturligtvis scoutat honom väl och hittat en oslipad diamant där. Så för mig är han årets överraskning att han skulle vara så här himla bra. Säsongens nyförvärv då? Det får bli David Tomasek i Färjestad. Väldigt bra scoutat där av Färjestad. Han gjorde inte ett mål i VM i våras. Vi kikade på honom i Tammerfors. I Färjestad har han gjort 14 mål. Varit helt otroligt bra. Kan bryta mönster. Stark med pucken. Gör oväntade saker. Och som sagt 14 mål. Och jag tror att han ligger på topp 10 i tekningsligan också. Så att, för mig är det årets värvning. Om vi vänder på det då. Säsongens flopp. Ja. Jag tycker det vore lite taskigt att peka ut en enda spelare, så att jag pekar ut ett lag istället. Och där får man ju då ändå anse att Rögle är en flop så här långt. Sparkat både sportchefen Chris Abbott och huvudtränaren Cam Abbott. De har värvat ihop ett jättebra lag. Väldigt många bra spelare, men inte fått ihop det. Ser lite framtunga ut. Hemvändande. Spelare som Simon Ryfors har sett lite tveksam ut stora delar av den här första halvan av säsongen. De har ju liksom allt man kan önska sig i princip i spelarväg, men har inte fått till det, och det har ju då kostat både spelare in och ut och då toppledningen, alltså sportsliga ledningen. Det är ett klart underbetyg, så det är Rögle som är floppen. Om vi tar och tittar på säsongens frågetecken då så här långt, vad hittar vi då? Ja, jag skulle vilja symbolisera ett antal frågetecken i SHL med Luleå som exempel. Man har inte en susning om var Luleå egentligen är någonstans. Det svajar jättebra periodvis, powerplay, men ganska svagt när de är dåliga. Och det där kan man nog kanske klämma på fler lag, liksom en stämpel att man inte riktigt vet var de är. Så att, ett stort frågetecken för Luleå. Det där, Linus Omark skulle ju vara poängkungen i SHL. Pontus Andreasson skulle kanske vara hans rarpartner och smälla in mål. Och så där. Men det har inte riktigt klickat än. Men bortom nyår så tror jag att det kommer se bättre ut. Men det tror jag att man också kan säga om alla andra lag som inte är Färjestad och Växjö. För det är bara de som har levererat på en jämn, konstant nivå. Ser ut att vara finallagen. Så att, frågetecken då för rätt många andra lag. Grymt, Eken. Stort tack. God tack. Jul. Ja, men tack detsamma, Henke. Mitt paket har kommit bort på posten, tror jag. Men det kanske dyker upp idag. Min julklapp från dig då, tänker jag. Ja, det var något strul. De ringde och bad om ursäkt och sådär. Så att, håll lite tålamod så kommer det säkert någon gång.